matlagning är faktiskt ganska likt ett kemiskt experiment. Hur vi bevarar våra ingredienser, hur vi blandar dem i rätt proportioner och hur vi värmer eller kyler våra blandningar till rätt temperatur. För att inte tala om alla de biokemiska reaktioner som sker i våra kroppar när vi använder de molekyler vi äter eller dricker. Men ändra en ingrediens i ett kemiskt experiment och det kan sluta i upptäckten av något nytt och bra. Eller i en fullständig katastrof. Ja, så där kan det gå ibland. Men vi gör så här. Vi tar och loggar till någonting gott och så tittar vi på några av de reaktioner som sker under den här processen. Är du okej? Så alla våra ingredienser här är viktiga för de kemiska reaktioner som sker när vi lagar någonting som smakar gott. Ta till exempel jäst. Varför använder vi jäst? Jo, för att vi vill att degen ska jäsa, eller hur? Men vad är det egentligen för reaktion som gör att det här är möjligt? Ni som bakar hemma vet att jäst är en väldigt viktig ingrediens. Jäst är faktiskt en levande svamp som använder energin i socker till att leva och växa. Och det jästen gör är att den omvandlar sockret tillsammans med syre till energi. Och slaggprodukterna i den här reaktionen är vatten och koldioxid. Och det är den här koldioxiden som gör att våran deg jäser. Och lite förenklat ser reaktionen ut så här. Många gånger när vi gör kemiska experiment så påverkas reaktionshastigheten av temperaturen. Och jäst är ett bra exempel på det här. När jästen ligger i en kall kyl är dess aktivitet mycket låg och jästcellerna växer inte. Om vi däremot drar upp temperaturen alldeles för mycket så påverkar även den starka hettan reaktionen negativt. Eller till och med dödar jästcellerna. Det här händer i ugnen. Den perfekta temperaturen varierar mellan olika reaktioner, men för jästceller ligger den runt 30 grader. Men för forskare så har jäst visat sig vara mer användbart än vad de flesta vet. Samma typ av jäst har länge studerats av forskare för att förstå hur våra egna människoceller ser ut och fungerar. Och nu har man även lärt sig hur jästceller kan användas för att producera saker åt oss, som proteiner och till och med plast. Så nu är de här kanelbullarna redo för ugnen och värmen. Och inne i ugnen, där är det andra kemiska reaktioner som tar över. Ni vet säkert att när man vrider upp temperaturen ordentligt får maten ofta en annan färg. Och de reaktioner som ligger bakom den här färgändringen är faktiskt samma reaktioner som ger maten många av sina smaker och lukter. Och forskare kallar det här Maillard-reaktionen. Maillard-reaktionen är ett samlingsnamn för flera reaktioner som tillsammans ger mat många färger, lukter och smaker vid tillagning. Man vet inte helt säkert hur allt går till, men vi vet att aminosyror i proteiner reagerar med karbonylgrupper som finns i bland annat socker och bildar många av dessa smak- och luktmolekyler. Maillard-reaktionen sker i mycket av vår mat när vi steker eller bakar, för det är vid de här höga temperaturerna som Maillard-reaktionen är som bäst. Men även efter vi är klara med själva matlagningen kan kunskap inom kemi hjälpa oss att undvika att maten förstörs. En vanlig orsak till att mat blir dålig med tiden är något som kallas oxidationsreaktioner. Vilket liknar den reaktion då jäst använder syre till att bryta ner socker. Oxidation kan ganska lätt demonstreras med ett äpple. När vi skär äpplet frigörs ett färglöst enzym i äpplets celler. Som i sin tur reagerar med syret i luften och bildar ett brunt melaninpigment. Ett första tecken på att frukten börjar bli dålig. Och det här kan faktiskt också försämra näringsinnehållet i maten. För i slutändan så äter vi ju faktiskt för att överleva. Och vad som händer i kroppen efter vi har ätit är något som forskare på livsmedelsvetenskap är speciellt intresserade av. Jag heter Nathalie Fers och är forskare på livsmedelsvetenskap på Chalmers tekniska högskola. Här på livsmedelsvetenskap gör vi många saker, men en del av vår forskning handlar om att studera cellulära mekanismer för biotillgänglighet av till exempel mineral eller bioaktiva komponenter. Det finns ju ett par olika definitioner på biotillgänglighet, men framförallt om man ska ta det i lätta ordalag så handlar det om hur mycket man tar upp, hur stor andel av ett visst ämne man kan ta upp. Hur ett ämne går igenom till blodet, kan man säga.
Nathalie berättar om några av forskningsprojekten på livsmedelsvetenskap där forskare studerar de faktorer som påverkar upptaget av olika näringsämnen i kroppen. Till sin hjälp har de till och med en konstgjord mage som kallas för TIM. Några av de saker som visat sig viktiga är bland annat matens kemiska komposition, pH-värdet, tiden det tar att gå igenom mag- och tarmkanalen och den koncentration av näringsämnena som redan finns i cellerna. Olika näringsämnen absorberas i olika delar av tarmen. Därför är det väldigt viktigt att förstå hela processen. Så att säga att mat är kemi är definitivt ingen överdrift. Och det krävs många kemiska reaktioner innan maten hamnar på våra tallrikar. För att inte tala om alla biokemiska reaktioner som sker i våra kroppar efter vi ätit någonting. Så kom ihåg, kemi finns överallt. Men ät inte på labbet.